Nervositeten har slagit till på börserna. Det är en andra våg av corona. Vi har ett presidentval. och Efter valet kanske vi inte ens vet vem som kommer att vinna. Det kan vara en ganska stökig period vi står inför. Och det finns en hel del hållpunkter, viktiga datum, att känna till. och Det är precis det vi går igenom i detta klipp. Men snabbt då bara börserna här. Här har vi amerikanska, tyska och svenska de senaste tre månaderna och vi såg en fortsatt återhämtning under sensommaren. Sen blev det lite techfrossa, lätt eh, nedgång på techbolagen i USA. De är framförallt ganska stora i indexet och sen en återhämtning här nu då fram till mitten på oktober och sen nu då de senaste dagarna har det varit väldigt nervöst. Volatilitetsindexet, det här kan vara bra att ha lite extra koll på. Det mäter ju vad marknaden prisar in för volatilitet kommande 30 dagar. Och den här har verkligen nu då stigit upp under veckan, upp mot 40 nivåer, vilket då faktiskt signalerar att marknaden är ganska orolig. Ja, sen kan ju det vara eh, bra oro att man tror att det kommer att vara väldigt volatilt på uppsidan. Men det kan också vara negativ oro, alltså att det blir volatilt och fortsatt nedgång. I vilket fall kan man rimligtvis anta att det kommer att vara lite stökigt på börsen kommande dagar, kanske till och med månader. En snabb crash course i presidentvalet, för det här står vi ändå inför nu. Och det finns några viktiga datum att känna till. Hela det amerikanska valet är ganska komplext. Det är olika delstater som de har röstat ner på delstatsnivå upp mot president. Men jag tänker att du ska få en övergripande bild här så att du åtminstone hänger med på datumen. Och om inte annat är det här ganska spännande för att det kommer att påverka rätt mycket hur de globala börserna rör sig. USAs president är fortfarande den mäktigaste personen i världen och USA är den absolut viktigaste ekonomin. Och på toppen av det där har vi en Donald Trump som är fullständigt oförutsägbar och vi vet inte vad han kommer att säga eller göra härnäst. Tillbaka till valet. Just nu pågår det en hel del förtidsröster. Och det här är ju lite ovanligt från tidigare år. Dels då för att vi har den här pandemin som råder. Men det hanteras olika i alla delstater. Så Vi har 50 delstater som hanterar det här på olika sätt. Dels hur man får rösta, under hur lång tid, om man får ens poströsta eller om du måste åka in fysiskt under valdagen eh, och, och så vidare. Så att just nu anar man att det är upp mot en 50 miljoner amerikaner som redan har röstat. Men det där kan ju fortsatt nu då stiga under helgen och sen då framförallt är det på tisdag den 3 november som USA går till val. Och Det man då röstar om det är så kallade Electoral College Alltså representanter från sin delstat vars enda uppgift är att rösta fram presidenten. Så USA har ju 50 delstater och de är olika befolkade. Beroende på hur mycket befolkning man har så har man fler då electorals. Och det handlar om att vinna så många stater som möjligt och framförallt då de populära, alltså där det bor många människor. Så det är inte nödvändigtvis den kandidaten som får flest röster totalt i landet utan den som vinner flest delstater som kommer att bli presidenten. Och Förhoppningsvis då kommer vi svensk tid på morgonen den 4 november att ha en aning om hur de här Electoral College har spelats ut. och Vilka delstater som nu är där man har vunnit demokrater och republikaner och då kan man räkna ut vem som kommer sen att röstas fram som president. Men just då för att vi har det här poströstning förtidsröstningssystemet så finns det faktiskt en viss kanske befogad oro att anta att delstaterna inte kommer att acceptera valresultatet. Åtminstone inte initialt. Många kommer nog hävda att det har räknats fel, det har räknats in i favör för en av partierna vilket gör att det här kan bli en någorlunda utdragen process. Den fjärde december då är det tänkt att de här Electoral college ska gå och rösta på vem som ska bli president. Det finns 538 electorals och de är då utplacerade på olika, eller alla de här 50 delstaterna beroende på hur många invånare delstaterna har. Det som är viktigt att man får är 270 stycken. Då har man en absolut majoritet. Då vet vi vem som kommer att bli president. Och det man nu då vet på förhand är ju de vanligtvis populära områdena för demokrater och republikaner. Men sen har vi ju alla de här swing states. Alltså där det inte är en självklarhet vem som kommer att vinna. De staterna, eller de delstaterna, har från val till annat varierat om det blir demokrat eller republikanskt. Så att, och det är framförallt då Florida som är en ganska invånarbefolkat område som har ganska många electorals som är viktigt att hålla koll på, vem som vinner det. Om det är republikaner eller demokrater. I det här valet, som egentligen står mellan två kandidater, Trump och Biden, så har vi ju ytterligare individer som har eh, annonserat för presidentskap. Du har vanligtvis de här libertarians, de får ofta någon liten röst här och var. Sen har vi också haft Kanye West, rapparen. Han kommer förvisso inte att ställa upp i presidentval i alla delstater. Så det är helt otänkbart att han kommer att bli president. Men, det här kan ju röra runt lite i delstatsnivån. Vilket gör att det inte är kanske helt självklart vem som får majoriteten i delstaten och på det sättet då tar alla de elektoralrösterna. Så att hela vägen fram till 14 december finns det en risk nu att det kommer råda lite osäkerhet. En del delstater kommer inte acceptera valresultatet och det kan dra ut på tiden. Det här såg vi år 2000. I det valet mellan Al Gore och George Bush, då fick ju Högsta domstolen gå in och säga att nej, nu kan vi inte längre räkna om rösterna. Utan nu får vi acceptera valresultatet och då blev det ju faktiskt Bush som tog hem vissa delstater och därmed gjorde honom till president, trots att Al Gore fick fler röster. Totalt sett i hela landet. Så det finns en risk att det kommer att fortsätta fram till 14 december. Vi säger att det fortfarande inte kommer att gå att rösta fram en president. Då kommer det här gå vidare till kongressen. För kom ihåg, det är inte bara presidenten som man nu väljer, utan det är också House of Representatives- som väljs in i, i det här valet. De är 435 stycken. Och sen är det senaten, en tredjedel av senaten, närmare bestämt 35 stycken stolar som ska väljas i samband med det här valet. Och Nya kongressen den kommer att tillträdas den 3 januari. Den 6 januari, då ska kongressen räkna de här Electoral colleges. Om de nu, Electoral Colleges, då, inte har ett tydligt resultat då kommer kongressen själva att behöva utse en president eller en tillfällig president eventuellt. Då är det ofta vicepresidenten. Så det skulle i ett hypotetiskt scenario kunna bli Kamala Harris, Demokraterna, som blir president eller Mike Pence för Republikanerna om det går så långt att valet avslutas i kongressen. Vi säger att till och med kongressen är ganska osäker. Vi får inte en tydlig majoritet för varken republikaner eller demokrater i kongressen. Då kommer det bli talesmannen, eh, Speaker of the House, Nancy Pelosi, som är demokrat, som kommer att bli temporär president. För med 100% säkerhet vet vi att den 20 januari, då ska en president väljas. Om det inte sker, då finns det ju ett konstitutionellt problem i USA och det här har ju aldrig skett förut. Men då vet vi att då kommer det att röstas in en president, antingen då via den normala vägen med electoral colleges, eller via kongressen om det så krävs, eller i värsta värsta fall Speaker of the House. Men den 20 januari, då vet vi, då finns det en president. Så det finns ju anledning att kanske vara lite eller att marknaden kommer att vara lite nervös under de kommande månaderna. Och som om inte detta vore nog så har vi dessutom ett, en budget som USA ska anta som förmodligen kommer att komma in någon gång i början på februari. Och Vi har ett ganska skakigt år i ryggen. 2020. Det kom en pandemi. Man behövde stimulera ekonomin. Det kostar massa pengar och det kommer kanske krävas en hel del fortsatta stimulanser. Den här budgeten som sätts i februari, eller den kommer säkert beslutas lite senare, men som kommer att presenteras då, den kommer att vara väldigt, väldigt viktig för den globala ekonomin. Så nu beror det ju lite på då, vem blir president? Och hur ser kongressen ut? Blir det en sån här ”Blue sweep”? Biden tar hem presidentskapet, House of Representatives, blir majoritet demokrater, och att senaten faktiskt också innehåller en majoritet demokrater. Då vet vi att det kommer det bli lite mer stabilitet på börsen. Vi kommer att få en, en tydlig budgetprocess där man kan få igenom den dens egna agenda. Men säg att ena partiet får presidentskapet, andra partiet håller senaten eller House of Representatives. Då kan budgetprocessen blir ganska utdragen. Ofta krävs det 60 representanter i senaten för att godkänna budgeten. Så därför kan det vara viktigt att redan nu hålla koll på hur kommer senaten att se ut? För vi vet att även om presidentskapet blir lite stökigt här nu några månader så kommer senaten vara otroligt viktig för hela nästa år när budgeten ska gås igenom. Får man 60 för ena laget då kommer man kunna driva igenom deras egna agenda. Annars blir det förhandling mellan partierna. Så att vi har faktiskt några månader här av ett ganska spännande, en ganska spännande period med ett val, med en president som är fullt oförutsägbar, som vi aldrig vet vad han kommer att säga eller göra. Och detta är ju otroligt, otroligt, spännande. Men vi får inte heller glömma av att man måste lyfta blicken ibland på lång sikt och då är bolagens förmåga att skapa vinst och tillväxt som kommer att driva börsen. Men på kort sikt, då kommer det att vara presidentval och en andra våg covid som kommer att vara det som definierar börsens agenda. Avslutande fråga. Hur agerar du i sådana här lägen? Sitter du still i båten? Har du is i magen? Eller eh, Agerar du lite på det här? Köper du lite skydd på nedsidan? Eller eh, möblerar du om i portföljen inför det här presidentvalet? Dela gärna i kommentarsfältet. Det är alltid lite kul att se. Och så framförallt hjälper vi varandra. Med det sagt, nu har du koll på datumen här så ser vi hur det här spelar ut sig i veckan. Och du vet att vi kommer att uppdatera er hur detta faktiskt kommer att påverka börsen. Med det sagt ses vi framöver.